Hej, Johan på Dalbello. Till 1920 så släpper Dalbello en lättare Lupo Pexo. Det kommer en serie som heter Lupo Air. Och det är inte vanlig grillamidplast, utan det är en ny plast som heter Grillamid Air. Det är sveriska luftbubblor, mikroskopiska, som gör den ungefär 18% lättare än vanlig grillamidplast. Sen har man också, de som kan sina Lupo ser att den saknar sin flextunga. Och det har man varit tvungen att ta bort för att komma ner då under 1300 gram. Och den här ska ligga på 290 gram Lupo Air. Det som händer är också att man sätter på ratchet så att man med byxorna över spännena lätt med vantar eller handskar kan öppna och stänga pexan så att man snabbt kan gå från gåläge till åkläge. Och gåläget har också ökat några grader i och med det här. Nya Dalbello Lupo Air kommer också med en ännu lättare ultralån innersko. Det är en ID Max innersko, men den är ännu lättare och har en ännu större öppning i bak för ett mycket bättre gåläge.